med det här. Passera nu! Bra, vem är jag inne! Där har honom! Där, kom där, kör upp du för fan! Bra, Henrik! Bra, ta giljotinen där! Den sitter, den sitter! Upp med benen nu! Bra, Henrik! Håll igenom! Klättra med benen! Jag vet hur du ska göra, jag vet hur du ska göra! Kör armbåren där, kör armbåren i mig! Nu, klättra! Armbåren, du har armbåren där! Klättra, fan! Tryck ut foten, tryck ut höften! Där, tryck in armen och kör in... Grejer! Du vet vad du ska göra i mig! Bra där! Där, upp! Upp, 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 upp! Ja, det var fördel till mig! Ja, du får fördel hela tiden i mig! 2-0, bra. 2-0 är fördelen till dig. Där nu. Dra ut. Det är bra. Nu, dräger, dräger. Utnyttja det här. Flippa honom. Jag har balans, Henrik. Jättebra, Jimmy. Jimmy, han är dödstrött. Kör på nu, han är helt slut. Det är du som bestämmer den matchen, Jimmy, helt klart. Han är helt slut, Jimmy. Tjata om att han är trött, han är inte slut med killen. Han är helt slut Jimmy, du orkar det här, du är bättre kompis honom. Du har guldläge för armbaren där Jimmy, guldläge! Behåll initiativet Jimmy nu! Ja, låt han inte passera där. Behåll initiativet då. Där Jimmy! Det är bra där, passera honom. Han bjuder på den! Ja, det där är ditt. Nu bjuder han dig på passering här. Lugn och fin nu bara. Där Jimmy. Bra! Ja, bra, vad bra. Etablera nu. Där sitter poängen för... Yes, yes. Bra, kontroll där Jimmy, kontroll först. Kontroll. Lugn och fin, klättra upp med benet, klättra upp. What? Jimmy, kontroll. Du leder Jimmy. Du har 5 poäng, 5-0 nu Jimmy. Och så kör du fulingen bara Jimmy. Tillbaka, yes! Jimmy, håll den där! Där! Det är bra, sidechocket där! Där har du den! Där har du den! Nu, tryck! Tryck, Jimmy! Bra, ta rygg istället, ta rygg! Etablera ryggen istället! Bra, Henrik! Overhook, ta overhook! Det är lugnt Jimmy, nu bestämmer du, du leder med 5-0! Hur långt är det kvar, jag har inte tur. Där, armbaren nu Jimmy, armbaren, han är helt rak i armen. Där, Henrik. Han är helt slut Jimmy. Ja. Där har du Jimmy. Tryck Jimmy. Bra, där tog jag. Och det sitter inte alls Henrik. Där då. Det är bra, driv omkull. Bra. Ja. Han orkar inte ens avsluta, det är bra Jimmy. Henrik, jag... 2 poäng till Jimmy. Det här är så lätt. Det tar du. 7-0 för dig, håll ut nu Jimmy, kör! Nu bestämmer du Jimmy när du vill göra någonting, han har ingenting här. Släpp inte armen där, tänk på inte att släppa armen till honom. Akta armen nu! Passera! Han orkar inte Jimmy. Nej. Koncentrera dig på att behålla din arm. Håll armen! Där. Klättra upp andra benet. Kom igen nu då! Kämpa Jimmy, kämpa nu! Där ja, tung Jimmy, tung där! Etablera nu Jimmy, skitbra Jimmy! Där fick du poängen! 3 poäng till Jimmy! Både poäng för mount och passera, jättebra! Kom igen nu, jobba! Ja, du kan göra vad du vill nu Jimmy, bara inte bli utlåst! Jimmy, ställ dig upp! Ta distans Jimmy, distans! Bra, så han får tiden att gå nu. Kom igen nu Henrik! Det är 40 sekunder kvar Jimmy, 40 kvar. Håll dig stående nu. Nu leker man, gör precis vad du vill. Nej, jag har inte sett det. Nej, bra. Halv minut kvar Jimmy.
Kontrollera nu Jimmy bara, kontrollera! Akta! Nej, skit i fotlåset! Stå bara där, lugn och fin Jimmy! Skit i fotlåset! Bra Jimmy! Det är fullgott! Bara energi i slutet för nästa match, du leder på 14 poäng! Står det 14 poäng? Ja! Det är bra, etablera den sista nu! Där ja! Det är spännande match hela tiden. Stenungsund i Open för andra året idag i brasiliansk jiu-jitsu. Kunde filma. Vill man poängen? Han var så jävla stor. Vi har bra tempo idag och det fungerar smidigt. Och alla ni som ska fightas har ordning på en tävlingstid.